Jag tar mig över dit då. Täcker du? Kom då. En till i staden. Rakt in. Skjuter på mig. Okej. Bra skjuter Vincent. Ja. Vincent! Vincent! Din 12a ditåt! Håll i fönstret här en stund, hörde du? Kolla dit så håller jag fönstret en stund. Thank you.
Vi måste akta oss om skogen dock. Ladda. Tony, fartet. De har ju plåtskjul bakom oss. Till vår trea, ja. Nej. Vi tar oss fram, eller? Tack. Ändra bakom och sexa!